Så här skriver Rasmus, 7 år. Vem är bäst, tjejer eller killar? Och det här är ju känsligt, så att för att det inte ska bli fel så ska jag svara på den här frågan tillsammans med Gudrun Schyman. Välkommen. Tackar. Om kvinnor hade bestämt, då hade vi inte haft krig. Ja, tycker faktiskt att tjejer är bättre än killar. Tycker du det? Jaha. Det är ganska ointressant egentligen. Ja. Det viktiga är ju att förstå att vi är lika mycket värda. Precis, för att män och kvinnor är ju bra på olika saker. De biologiska skillnaderna gör att män är bra på arbetsmarknaden. Och kvinnor är jättebra och bättre än män på många saker. Det är ju inte så att kvinnor eller tjejer har någon städgen på något sätt som gör att vi är mer lämpade för det. Fast man är lite bra på olika saker genetiskt. Inte genetiskt. Biologiskt? Inte biologiskt. Biologiskt så är killar lite bättre på kanske att bestämma. Och att tjejer är bättre. Det ska ju vara jämnt fördelat. Jämlikhet absolut. Mellan könen. Könen. Jag tycker lika lön för lika arbete. Ja. Problemet är att det blir ju inte lika arbete. Med allt man ska sminka sig och allt snicksnackande. Och att sexa är på väg till kopiatorn. Alltså, Den här ordningen om att vi ska vara så olika utifrån kön och att män ska ha mer maktinflytande. Den idén har ju funnits i våra samhällen i tusentals år. Miljoner. Ja, det vet jag inte. Att rent objektiv. Så är ju män är ju starkare. Det handlar ju väldigt lite om muskelstyrka. Absolut, för man har ju vapen. Det kanske inte är muskelstyrka som är det viktiga, utan det är här som det handlar om. Det är lätt att säga om man är det svaga könet, eller hur? Oj. Jag tycker att man ska kvotera in kvinnor i arbetsmarknaden. Ta flygvärdinnor. Det är bara snygga tjejer. En feministisk land, där ska det vara en lag att flygbolagen måste även anställa fula kvinnor. Det är ju männen som bestämmer i samhället. Då måste ju vi vara bättre rent objektivt. Den föreställningen att män är mera av 100% i människa och kvinnor är någonting som är lite mindre. Alltså, kvinnor är ju ofta lite mindre, kortare. Det intressanta är att i parrelationer så ser vi ju ofta att männen är längre och kvinnorna kortare. Mm. Att man väljer så. Man kan inte välja sin längd i och för sig. Nej, men man väljer partner. Man föds inte till kvinna, utan man blir. Exakt. Man föds inte till kvinna. Man föds till man. Kvinna föds till kvinna. Och sen kan man ju operera sig och... Så Rasmus, jag hoppas du har fått svar på din fråga. Det viktigaste är att vi män inte börjar förakta kvinnor. Måns! Ska du med och kolla på 2 igelkottar och en porrache? Ja! Ja, igelkottar! Wow!